God morgon! Nu är vi på plats i Torsby och Valborgssängen. Vi kom hit igår kväll och idag är första träningsdagen och det börjar vi med Hovfjället, det klassiska Hovfjället. Intervaller ska vi köra, 3 gånger tanken upp och sista vändan kommer vi köra 40-20. Det kommer bli tufft, det vet vi. Men jag gillar den där backen ändå. Det är något kul med den. Konstigt nog. Ja. Har du sovit gott, Mackan? Du låter direkt som du är lite trött. Jag är lite trött faktiskt. Jobba på med gröten. Ja, mycket sent. Ja. Mycket socker som har vaknat. Nu blir det Hovfjället på förmiddagen. 3 vändor. Ska bli fint. Kan bli jobbigt. Grymt! Ja, för fan, det gick fint där. Jag var långbacken nu. Jag gjorde det bra. Laddar för Hovfjället. Ja. 3 vändor upp. 3 vändor. Hur känns det då så här inför? Ja, men det känns bra ändå. Ja. Det blir lugnt och fint, det vet man ju. Ja, också. Ja. Fy fan, jag trodde jag skulle börja spy. Jag är helt slut. Ja. Tunga rätt i mun. Du har stått här länge nu, du. Ja, jag har 4 stavar här. Vad är det där för tricks då? Buff när du slipper. Man blir så skit av händerna. Ja, det vill man ju inte. Nej. Krispig morgon nu. Ja, nu börjar man känna. Vi är inte närmare. Det blir varmt upp backen. Ja, det brukar ju så bli det. Det var nog också. Det brukar nog också. Ja, vi är gästen för veckan. Ja. Välkommen till lägerdagen här. Tack, tack. Kul att vara med. Ja, det är bra. Ja, det känns som att man avverkar alla som är här i krokarna nu. Upp den här backen. Man har varit med alla liksom. Ja, det är det. Hur många vänner har du åkt upp här då? Jag vet inte. Tänker jag fan. Han börjar närma sig 40 måste man ju ha. Ja, jo, så är det. Morgonen var bra tycker jag. Det var kul att få sparra lite. Jag har ju kört själv nu sen i maj egentligen. Så det var ju kul att få lite pace upp för backen. Där. 3 vändor tog ut sin rätt, så sista var det tuff liksom. Men det gick ändå bra. 3 gånger upp. Ja, det är bra. Det är ganska tufft. Det tar ju en halvtimme upp varje. Så. Men nej, det är precis där man ska köra birken och de där. Det är ju långa backar då. Det var bra. Anton, vad säger du då? Första passet. Är du nöjd? Ja, det var bra det där. Tufft. Vad skönt. Ja. Har vi skött oss? Jättebra. Du är jättebra. Emil var superbra. Hör du det här? Säg det en gång till. Emil var superbra. Honken var... Ja. Okej, okay. Jag kommer. Nej, det var bra. Häng med, nu ska vi in i tunneln. Snyggt. Hur går det? Ja, men det går fint. Det var lite kisspaus bara.
Ja, just det. Ja, det får man lösa. Det finns som ingen stans riktigt skog att stanna. Ska du ställa upp en gran? Inte vad det brukar behövas en skog för mig, men det är lite väl offentligt. Ja, det hade varit kaxigt. Jo, det hade det. Du sitter på toppen. Jag vet inte var du kommer. Du hade gången där. 2 timmar i tunneln. Nu ska vi ut på sista varvet. Riktigt lugnt ska vi ta det så att det tar 6 minuter. Annars måste vi ut på ett varv till och det vill vi inte. För mig gör det lugnt. Ska vi köra det? Då känner vi att vi bara vi testar. Ja. Det är inte mycket att... Folk får väl komma och gå då? Ja, absolut, absolut. Vi får ju ropa in dem så här att nu, kom hit nu. Men han vill ju vara med. Det vet jag. Han ska få spela lite svårt. Ja, lite svårt. Nu har jag varit först upp på Hovfjället så nu är det lite svårt. Så han är. 3, 2, 1.